Vad fan gör den? Ha! Vi försöker spela in. Gör den nu? Ja! Jag kan inte att du står på fel grej. Jag stänger av den! Alla spar den där filmen sen. Ja, oh, det ska jag göra. Det här var då Bullens ostbricka. För er som inte förstod det.